Tjena grabbar. Då ska vi fixa detta. Vi ska fixa en random. 10 spots har vi. Och här har vi en random. Ska vi se. Så ja, tack så mycket. Oj. De där bilderna kan jag ställa till det kanske. Så, ja, vi får se vad som händer. Här då, det gick. Coolt. Nej, inte där. Där ska jag. Vara. 34. Kör vi då. Tredje. Lycka till allihop. Ola Söderlind. You are the winner. Ja. Bye-bye.